Youth, prey on the crowds. Du jobbar i helgen hela helgen, eller? Cool. Fan, jobbar på 13 dagen också. People matter of check. Like the hell of it. Nej. Jag hoppas att jag släppte den ganska bra. Something, something I've been brewing up. Nej, alltså det är världens bästa punk. Nej, det är inte världens bästa man. Den är mysig. Åh, Keigo. Vad har hänt med Keigo egentligen? Har det hänt någonting med Oleg Leach? Gatten, fan är min bästa. Ba-ba-da-ba-da! Ba-ba-da-ba-da! Har du kört Azuras Wrath förresten?
Okej. Var det svårt? För du kanske inte spelar klart det. Nej, jag hade det här, så du kollar på det nu. Jag bara glömde bort att jag hade det. Den är jord, Ola. Fixing me in my head. Sell it.